Og i Festrusen langs Themsen så var vår korrespondent Gry Blekastad Almås. Da skal vi tilbake til 22. juli-rettssaken, og kollega Ole Eivind Henden snakker akkurat nå litt grann om det vitneprovet vi har hørt fra professor Gardell i Lund universitet. Er muslimer. Det blir interessant å høre når han skal forklare seg om disse radikaliseringspunkter der dette er sentralt, og i hvor stor grad han klarer å underbygge at dette faktisk har skjedd. Det er interessant fordi at det forteller noe om psyken hans. Er dette noe han kan underbygge faktisk har skjedd, eller lyger han, eller tror han selv på en fortelling som ikke, likevel ikke er sann? Det tror jeg blir kanskje det viktigste en kan få ut av den forklaringen som Breivik skal komme med senere i dag. Og det vil, slik vi forstår det, skje etter lunsj, og i utgangspunktet har han fått en time til dette. Det kan jo da være at forsvaret vil argumentere for at han kan få litt mer tid dersom det bor for det, i og med at flere av vittnene er frafalt. Vi skal la hoveddommer Wenche Arntzen sette rett, og da vil altså Mathias Gardell fortsette sitt vittnemål ved at Lippestad starter sin utføring av ham. Da fortsetter forhandlingene. Og vi åpner nå opp for spørsmål til Gardell. Har dere spørsmål fra forsvarets side, advokat Lippestad? Ja. Ja, noen spørsmål fra oss, Gardell. Takk for et veldig, veldig god presentasjon. Det som vi her i Norge, og sikkert her i rettssalen også, har stilt oss en del, eller stilt oss spørsmål om, når det gjelder Breivik, det er jo dette med at han, i hvert fall sånn som vi forstår terrorisme, synes å ha opptrådt i en manglende kontekst. Han har ikke opplevd Afghanistan, han har ikke opplevd Irak eller vold direkte, altså i den grad på kroppen, som man kan tenke seg at terrorister som vokser opp i disse landene opplever. Og det er litt vanskelig for oss å forstå at en mann fra Oslo sier at disse handlingene, altså det å drepe 77 mennesker, var grusomme, altså forferdelige, men nødvendige. Kan du hjelpe oss noe rundt dette? Altså, han er ikke den klassiske terroristen som vi tenker på. Kan du hjelpe oss å forstå det noe bedre? Jo, det går å gjøre. Altså, et tydelig mønster hva det gjelder personer som er beredde å ta til våld for å fremje en politisk målsetning, det vi litt slarvet benemner terrorism. Det er långt ifrån alla som kommer från så att säga en trasig underklassbakgrund. Utan det är vanligare att man tillhör en medelklass, ofta har en utbildning. I fallet för vad det gäller högerextremt, nationalsocialistiskt och eller fascistiskt och så våld. Framförallt i Förenta Staterna visar min forskning väldigt tydligt här att det här är personer som kommer från en vit medelklass. De känner att de har vissa födelserättsprivilegier som nu håller på att tas ifrån dem av en myndighet som tycks främja allsköns minoriteter, sexuella eller etniska eller religiösa, på deras bekostnad. De tycker att de kommer från de familjer som byggde det här landet. Och det håller på att stjälas ifrån dem. Och det gör dem arga. De är också uppväxta med hela den här, alltså den manliga krigarhjältetraditionen som går igenom den västerländska historien. Och de bestämmer sig för att de har ett val mellan att vara ett mus eller ett lejon. Att ge med sig som en feg usling eller komma ut rytande, dra sitt svärd och alltihopa det här. Så att det är inte alls en ovanlig bakgrund.
Utan snarare så kan man väl se att här finns ett ganska tydligt mönster. Vad det gäller min forskning om den vita, ariska, underjordiska miljön, så var den vanligaste klassbakgrunden att man var son till en militär befälhavare. Eller på andra sätt tillhörde det säkerhetspolisiära etablissemanget. Att man var barn till en bonde, att man hade en professionell bakgrund, diplomater. Annat sådant, men att man tyckte på något sätt att den här positionen började svikta med sig. Det är inte så att man har det dåligt, det är inte så att man nödvändigtvis är outbildad. Det är också en sån här vanföreställning som finns, cirkulerar mycket ogrundat, att det här är personer som är obildade. De knappt kan läsa. Det är inte alls sant. I det amerikanska materialet så visar det att man har ofta en utbildningsnivå något över genomsnittet. Och det finns ganska mycket att läsa. Rasism exempelvis var ju under mycket lång tid högsta vetenskapliga sanning. Stod på skolschemat. Så att det gäller bara att börja läsa mellan raderna i takt med att fienden erövrar kontroll över forskning och skolväsen och så. Så att, nej, det är inte ovanligt. Inte ovanligt. Men detta med en manglande socialisering, alltså vi ser ju för oss att för att kunna göra en sån handling, drepa 77 människor för en sak, så ser man ju för sig att man har kommit in i ett miljö, blivit socialiserat, indoktrinerat kanske, vara en del av en grupp som förstärker tankarna. Men vi vet ju att Breivik, eller i alla fall vi antar att Breivik har uppträtt också alene i en sån encellig struktur. Kan du säga något om betydningen eventuellt av en sån manglen socialisering för att förstå Breivik, att Breivik kunde göra dessa handlingarna som han gjorde? Alltså det kan man ju konstatera att med hjälp av internet så kan också den mest ensamma krigare känna att han är en del av en större rörelse. Att det finns många där ute som vill samma sak och talar på samma sätt. Och sen så leder ju erfarenheterna vidare. Som jag sa så har det ledarlösa motståndets strategi kommit att få ett genombrott i Förenta Staterna och har tagit sig över till Europa. Och det handlar just om övertygelsen om att fienden är vid makten. För om man tar detta på allvar, om man tänker sig att regeringen är styrd av en kulturmarxistisk, islamvänlig konspiration som vill oss icke-muslimer, oss vita vederklassmän illa. Om man tar det på allvar, då kan man ju inte bygga ett motstånd med öppna organisationer som är medlemsbaserade. Det skulle ju göra att polisen bara skulle kunna gå in och ta datorn och medlemsmatriken och avslöja alltihop. Om man tar det på allvar så behöver man, tänker man här, snarare bygga just på den här bodelningen, att du har en gren som är öppen officiell, som består av politiker, skriftställare, ideologer, som måste handla enligt innanför dagens ramar, för de kommer att vara övervakade. Och sen just den här väpnade, underjordiska, kamperädda miljön som ska agera antingen i små celler och, eller gärna, om man kan, om man är förmögen, på enskild nivå. Det är det sätt du bäst undkommer säkerhetspolisens och polisens efterforskningar. Så att det är ett strategiskt tänkande. Det är också ett tänkande som, om man vill ta det till en annan analytisk nivå, reflekterar en viss svaghet. Man är ofta medvetna om att de som är beredda att gå så här långt, de som verkligen tar det här på allvar, att det inte är så många där ute. It's few and far between. Och parat med den här nästan religiösa övertygelsen om att apokalypsen är nära förestående. Världsundergången har redan inlett. Om inte vi går ut och agerar nu så är det för sent. Så kan just den här insikten av att vi är inte så många leda till att man tar till spektakulära våldsmetoder för att påkalla uppmärksamhet, för att skapa inspiration till vidare efterföljd. Också det är en strategi som är ganska omskriven. Det här är ju inte
någonting som på något sätt är hemligheter, utan det här är ju diskuterat i många av de texter som man publicerar i den här miljön. Du tar upp ett spörsmål där som jag också har tänkt att ställa dig, nämligen det du säger att man tyr till spektakulära aktioner för att motivera miljön. Alltså den aktionen som Breivik har utfört, den har han sagt han har gjort för att skapa blest eller skapa uppmärksamhet runt sitt manifest. Ja. Har du någon kommentar till det? Alltså, hur vill hans manifest bli mottatt i detta miljö efter denna aktion, så som du ser det med din kunskap? Först måste jag bara säga att ja, absolut för att fästa uppmärksamhet vid kompendiet, som en marknadsföringsoperation, men också som en slags teater. Och där teater, som man också skriver, alltid spelas inför publik. Och där vi alla på något sätt blir en del av denna teater. Och den 22 juli-saken fortsätter ju nu och kommer att fortsätta under en lång tid framöver. Så att det är, vi behöver alla fundera över vilka roller vi vill spela i denna teater. Och i den här miljön, alltså det är väldigt svårt att säga om i vilken mån det inspirerar. Det finns en del forskning gjord, inte bara politiskt motiverade våldsmän, utan också av till exempel de här, ni vet, i Förenta Staterna så finns det ett kulturellt mönster av paramilitära mördare som går in på skolan eller sin arbetsplats eller på köpcentret, ofta klädd i combatkläder, och sen dödar jättemycket och sedan så dör personen själv eller hamnar i livstidsfängelse. Men forskningen visar att de har ofta inspirerats av tidigare dåd som har föregåtts och den uppståndelse det skapar, för att det ger dem en möjlighet att drömma sig in i den uppmärksamhet de själva skulle få om de gjorde någonting liknande. Och det finns ju väldigt tydliga tecken, indicier. Även om jag vill betona att mer forskning behövs, så är det någonting man vill göra, för det är ju att förse oss forskare med ett rejält forskarlag och substantiella finanser så att vi kan svara på alla dessa frågor som vi behöver få något svar på. Men om man tar till exempel den inspiration som de här ariska krigarna har gett varandra i Förenta Staterna, som inspirerade Timothy McVeigh, Terry Nichols till Oklahoma City bomben, som i sin tur inspirerade andra, inklusive Breivik, som framhåller den som exemplarisk. Lasermannen är väldigt inspirerad av både den här Turner Diaries, men en annan raskrigsnovell som heter Hunter, som beskriver just, också skriven av William Pierce, som ni såg på bild, numera död, tidigare ledare för National Alliance, kosmotismens kyrka. Och han skriver, den här Hunter är en slags manual för hur den ensamma krigaren ska agera. Han talar om att om man ska döda ska man inte känna, polisen ska inte kunna spåra förövaren med hjälp av att ta reda på offrets biografi. Man ska döda personer i en annan stad, man ska agera precis som Lasermannen sen gjorde. Lasermannen i sin tur inspirerade Lasermannen 2, Peter Mangs, som också nämns av den åtalade här. Och på det här viset så skapas ett slags alltså mönsterbildande effekt, och som man tänker ska ha betydelse. Och genom att ta till så här spektakulära metoder, som den här synkroniserade både bombattacken och massaken på Utöja, så skapades ju global uppmärksamhet. Det var väldigt uppenbart att det var uttänkt i förväg från sina premisser, mycket rationellt utfört, ner till sådana detaljer att det också fanns promobilder. Där Breivik lätt sminkad och med lite solarie kanske brun, så där ställer sig i poser, och alla journalister
nej inte alla, men många journalister var vänliga nog att publicera de här PR-bilderna och blev på det sättet med i draman. Och det här gick ju att förutse. På det sättet så var det ju väldigt noggrant uttänkt handling den 22 juli. Så det jag förstår du säger är att ett av huvudmålene till Breivik genom handlingen är att eventuellt motivera till slike handlinger igen. Ja. Ett eller annet sted i verden. Absolut, och det har ju diskuterats väldigt mycket de här detaljerna som framkom när Breivik siar om exempelvis hur många patrioter är beredda att ansluta sig till den här tänkta tempelriddarorden. Och är de 15 000 eller hur många är de och så. Det här är ju inte en beskrivning av hur många som finns idag. Utan den potential som man hoppas i nästa steg ska kunna vara beredda att göra någonting liknande. Sedan så ska ju det våldet i sin tur som då riktas mot myndigheter och makthavare, mot muslimer, i sin tur försöka eskalera en slags alltså det här inbördeskriget som redan påbörjats, det ska gå upp till nästa steg. Tanken är ju att muslimer till exempel ska känna sig försvarslösa. De ska börja skapa sina egna frikårer. De känner att polisen skyddar dem inte. Och det är två väpnade grupper som står mot varandra. Det är jättebra. Våldet får gärna vara spektakulärt. Det får gärna vara irrationellt. I bemärkelsen att man inte ska förstå varför just de här måltalarna. Därför att det också skapar rädsla, osäkerhet och nervositet som är gynnsam för att pusha den här utvecklingen ytterligare i en slags våldseskalerande, borgerkrigsliknande spiral. Det är en slags tanke. Hos Breivik så sägs ju också att förhoppningen står till att polis och militär, som han ser som potentiellt allierade, kanske inte idag, när fienden kontrollerar deras lönecheckar, men imorgon när frågan kommer stå om ställer du dig på din kulturs och din religions sida eller på fiendens, så hoppas jag han på att det ska bli någon slags militär kupper runt om i Europa. Och det här är också en strategi som vi känner igen från fascistisk idéhistoria. Det är inte alls någonting som är unikt för Anders Behring Breivik. Det är sånt som har prövats förut. Det är sånt som förordas. Sånt som ibland har varit ganska framgångsrikt. Mm. Vi har brukt en del tid här i rätten på att diskutera, argumentera för om organisationen Knights Templar, om den finns, om stiftelsesmøte som Breivik hevder fant sted i 2002 i England virkelig fant sted, eller om dette bare er, for å si det enkelt, en fantasi i hans hode. Du nevnte litt grann hvordan Paul Ray nå har organisert sin virksomhet etter at han gikk ut av English Defense League. Kan ikke du si litt mer om det, hvordan han har organisert sin virksomhet, og kanskje litt også dine betraktninger rundt dette med Knights Templar, om det eksisterer eller ikke, fordi vi har altså ikke noe objektive funn for at dette møtet har funnet sted. Hva det gjelder Paul Ray og The Ancient Order of the Templar Knights, så liknar den i så hög utsträckning den tempelriddarorganisation som den åtalade beskriver i kompendiet, att Paul Ray går ut och säger att det verkar faktiskt som han pekar med hela fingret mot mig. Vi är också en antikommunistisk, antimuslimsk, kristenpatriotisk korsfara tempelriddarorganisation som är beredd att delta i det krig som han anser har påbörjats. Han säger att men varför skulle Breivik leda polisen åt rätt håll? Jag används bara, det här är bara en decoy. Och han gick in i sin personliga och ganska hårda konflikt med Alan Lake, som är den starka mannen bakom English Defense League nu, och hävdar att det är egentligen Lake. Och jag vet ju ingenting om, alltså, vem är vem på det sättet, men det är väldigt tydligt att den här organisationen då som Ray leder också
motsvarar den i bemärkelsen att det inte är en medlemsbaserad organisation på det sättet. Det är en vision, det är en idé, det är en plattform för aktivism som andra bjuds in att delta i, som har attraherat en del, vad vi känner till nu, veteraner från Ulster Freedom Fighters, från de serbiska frikårerna. Det finns personer där ute som också attraheras av den här tempelriddarikonografin och som på olika sätt ansluter sig. Men det betyder inte att man går och betalar medlemsavgift och antecknar sitt personnummer och sin bostadsadress på en medlemskort som går in i datorn som polisen kan ta. Utan det här är ju en motståndsrörelse. Man organiserar inte motstånd på ett sådant sätt. Utan organiseras på ett annat sätt. Så på det sättet så liknar de varandra. Jag har absolut ingen möjlighet att avgöra om huruvida det här mötet i London de facto har ägt rum eller inte. Jag har inga data som tyder på det ena eller det andra fallet, så jag kan inte säga något om det. Ja, det är vi känt med, men alltså Paul Ray, han tänker på samma sätt som Breivik på många måter, så vet jag förstå på dig när det gäller det och se på detta som något som man tänker i framtiden om man planlägger och tillbe folk och delta i. Ett sista spørsmål som jag har, det är detta med internet och hur dessa miljöerna samles och utvecklas på internet. Och då har vi lite tillbaka till detta med den socialiseringen. Alltså som vi traditionellt känner utveckling av politiska budskap, så mötes folk och man har folkemöter och man argumenterar och man har en notoritet runt det. Men vad har internet gjort för detta miljö vi nu snackar om de sista 10 åren när det gäller utvecklingen av ideologi och meningsfällor? Ja, så internet är ju en väldigt viktig debattforum och en rymd i vilken man kan publicera sina texter som är lätt åtkomliga för människor världen över. Så på det sättet så är det ju på samma sätt som andra politiska miljöer, så att säga. Det skapar väldigt många möjligheter. Det är också lätt att se att vitmaktvärlden var den första politiska miljö som på allvar kom att använda sig av internets möjligheter. Så man har väldigt länge varit långt fram vad det gäller utvecklingen av debattfora, olika hemsidor och också alla olika tekniker man kan använda för att gå in i mer dolda chattrum och samtala med varandra där. Samtidigt så vet ju vi att också IT-säkerheten utvecklas. Tekniken att försöka prata, om man nu skulle prata så att säga, via olika slags IP-adresser som gör att det blir svårt att få tag på en, samexisterar ju med utvecklingen att faktiskt skapa övervakningsmöjligheter, så att man är försiktig. Så att jag skulle tro att den primära funktion som vi ser idag, som kanske har för störst betydelse, är just det här att man kan med några klick ansluta sig till en idévärld som delas och omfattas av många, där ett antal texter, åsikter, författare når en slags stjärnstatus. Med det sagt så vill jag inte att man ska heller överbetona nätets betydelse. Nätet är ju en samtida kommunikationsform som i det här fallet har spelat väldigt stor roll också för en socialisering och så. Men det här är ju en miljö som också kan luta sig åt akademiker och som har en idéhistoria som går mycket längre tillbaka än internet. Den är viktig, men det är inte där det står hänger på, så att säga. Fascism fanns innan nätet. Ja. Bara en sista uppföljning av det. Alltså kompendie, Breiviks kompendie. Vad vill du uppsummering si om kvaliteten av det som medel i kampen mot islamifisering? Alltså som medel för det målet Breivik har. Går han att si noe om kvaliteten av det manifestet han har skrevet? Ja, texterna, de bärande idéerna, är ju som jag försökte säga under föreläsningssessionen,
inte särskilt udda eller ovanliga. Mm. De återfinns på olika håll på nätet. Det här är ju en sammanställning, just ett kompendium av ett urval av dessa texter som återspeglar vad den åtalade naturligtvis tycker är mest väsentligt att här lyfta fram. Jag är ju forskare, och även om forskningen kan ibland förutspå lite grann vad som kommer att ske, så jag är lite skeptisk mot det här framtidshistoriker spåret. Jag kommer att fortsätta följa den här utvecklingen, så det återstår ju att se i vad mån den 22 juli kommer att inspirera till efterföljd, i vad mån kompendiet i sig kommer att spela betydelse för den fortsatta diskussionen. Vi vet ju att den har återpublicerats på en lång rad olika språk, ofta via Translate Google, inte den bästa översättningen, och att den cirkulerar runt på olika håll i den antimuslimska miljön. Alla som läser den är naturligtvis inte politiska sympatisörer. Jag tror att de flesta av oss har tagit del av kompendiet också. Så att det är helt enkelt för tidigt att säga. Det blir det å si det, helt klart, men det utelukker du at det ville få noen betydning for islamkrigen, hvis vi kan kalle det det? Islamkrigen? Dette. Ja, det var et gærent ord, men ja, jeg tror det var et ord, for jeg tror at just det her bilden som Breivik også återkommer til, at islamiseringen om altså muslimers nærvaro er en sekundær infektion. Mm. Det er den gamle ærkefienden, men den huvudfienden som finns nu, det är de vänsterintellektuella. Mm. Det är den politiska och ekonomiska eliten. Mm. Det är kulturmarxisterna. Det är feminiseringen av den västerländska mannen. Det är den här idén om att alla människor skulle vara lika värda. Mm. Att jämlikhet är ett eftersträvansvärt mål. Den idén vill Breivik göra upp. Mm. Så att det är ju en nationalistisk revolution som talar om naturen som en hierarki. Det starka ska styra över svaga, det vita ska styra över svarta, där kristna ska styra över självklart den bästa, där rika ska styra över fattiga. Det är ju en, ska säga, en diametralt annorlunda bild än den, ska jag säga, den bild som baseras på idén om demokrati och jämlikhet och social rättvisa. Och det här är en politisk konflikt. Takk, da. Ikke gjennom flere spørsmål. Har aktoratet noen spørsmål? Jeg har et par tilleggsspørsmål. Ja, ingen spørsmål. Men... Forsvarerne hadde noen tilleggsspørsmål. Du har jo mye blitt besvart her, men du har jo beskrevet en rekke miljøer som har inspirert Breiviks ideologiske fundament. Mm. Og Breivik har fortalt retten at det er en veldig liten gruppe han anser deler den i dag, men at denne gruppen vil vokse fremover. Kan du si noe om dette miljøet som deler enkelte av Breiviks tanker? Er det en konstant størrelse, eller er det noen utvikling i noen retning? Alltså det finns ju en slags konvergens till det vi kallar den kontrajihadistiska miljön som har kommit fram särskilt under det senaste årtiondet, de senaste 5-6-7 åren. Vart den kommer att ta vägen är det också för tidigt att säga om. Mer forskning behövs. Mm. Et siste spørsmål, det er, Breivik har jo sagt at man befinner seg i et begynnende stadium med en borgerkrig, der han er en fotsoldat. Kan du si noe om denne oppfatningen av at det pågår en krig, og det spesielle ordet borgerkrig, er dette noe som deles av andre i dette miljøet? Det er en mye vanlig standardformulering. Det er et borgerkrig, det har redan, antingen så sier man at det er precis nära förestående. Tecknena till dess inledning är här. Eller också säger man att det har redan påbörjats. Det beskrivs ibland som det fjärde världskriget. Och då är det...